Jimmy Åkesson, du är här i Helsingfors och ska prata för samfinländarna. Kan du berätta, vad ska du prata om? Ja, det är ju val här i Finland om knappt 3 veckor. Och det är ett viktigt val, samfinländarna, som ju är ett systerparti till oss som vi har samarbetat med, inte minst inom ramen för Europaparlamentet och Nordiska rådet under ganska lång tid. Ett stort parti här har möjlighet att bli, om inte det största, så i alla fall precis som vi hemma i Sverige, näst största parti, har möjlighet att ingå i en regering eller ett regeringsunderlag tillsammans med ett antal andra partier. Det är klart att för mig är det viktigt, inte minst att komma hit och försöka vädja till de finska väljarna att titta på var Sverige gick fel någonstans när det gäller inte minst invandringspolitiken, kriminalpolitiken, och upprepa inte de misstagen. Hur viktigt är det just där att många partierna är ju väldigt invandringsliberala, och samfinländarna är ju de som kanske har den striktaste migrationspolitiken. Hur viktigt är det att de får genomslag i den, skulle du säga? Finland har ju varit, tycker jag, ett föredöme tidigare under lång tid när det gäller de här viktiga områdena. Sen har vi ju, sen den här nuvarande regeringen tillträdde, så har man gått i en mer svensk riktning eller vänsterliberal riktning. Och det är ganska oroväckande för ett land som ändå har mått förhållandevis bra. Vi ser det på invandringsområdet, vi ser det på kriminalområdet, vi ser det på utbildningspolitiken. Och det är ganska oroväckande, och det är klart att samfinländarna kan vara motkraft till det. Och påverka precis som vi gör i Sverige. Så att för mig är det viktigt att det går bra för dem. Och på hemmaplan i Sverige har ju tidningen Expressen rapporterat i veckan om att det sprickor i Tidösamarbetet. Vad skulle du säga händer där? Vad är ditt ansvar för att Tidöavtalet ska gå igenom? Ja, men det är klart att media har ju sin dramaturgi, och de kommer alltid att rapportera om konflikter. Det är inte så att de skriver att oj vad bra det går just nu, utan de söker de här sprickorna. Min bedömning är att Tidösamarbetet går väldigt bra. Det är klart att det är tuffa förhandlingar. Det var tufft att förhandla fram Tidöavtalet, men vi var också förvissade om att förhandlingen slutar inte där, utan vi kommer ju behöva fortsätta förhandla under hela den här mandatperioden för att få detaljerna på plats, för att få prioriteringsordningarna på plats. Och det är det vi gör, och det är klart att det uppstår det ibland. Inte bråk, men det uppstår situationer där man inte är överens. Och det är klart att media har en roll att spela också i att förstärka det på olika sätt. Stort tack, Jimmy, också. Tack så mycket.